Okej, välkomna hit i Matematikens domänspecifika språk. Om jag har gissat rätt från Canvas så finns det ingen som inte pratar svenska. Så då blir det nog föreläsningar på svenska. Även om allt material är på engelska och kursen är annonserad som varande på engelska. Så. Första grejen är det här formaliteterna. Det finns ett kurs-PM, jag skickade ut lite papper. Det är 4 sidor fast 2 papper, 2 blad. Det bara är en utskrift av den här sidan som i nuläget. Bara så man kan ha klart för sig vad som gäller examinationsmässigt och sånt. Det kan också vara värt att veta att eftersom ett 10-tal studenter har går till kandidatarbetet samtidigt och har krockande föreläsning just nu, så har jag på experimentellt sen 5 minuter tillbaka installerat ett program för att spela in föreläsningen. Så vi får se om det fungerar. Så att jag tror att ljud och bild, i alla fall det som visas på skärmen, spelas in. Vi får se efteråt om det verkligen funkar. Kurs-PM:et, ja, syftet då, kursens namn och sånt, matematikens domänspecifika språk. Idén föddes för 4-5 år sedan när jag var programansvarig för datateknik och jag noterade att kuggfrekvensen på transformer, signaler och system var 67% det året. Jag tyckte inte riktigt det var riktigt bra, så jag funderade på vad man kunde göra åt det. Och en sak som vi kom fram till var att den matematik man lär sig i ettan huvudsakligen sitter inte tillräckligt bra i trean, och att det kanske finns saker som, ja, det finns lite friktion däremellan. Då tycker vi att ett sätt att göra någonting åt det, det finns 2 vägar, ett sätt att ändra på transformer och ett sätt att ändra på studenterna. Och vi tänkte gå båda vägarna, och det här är liksom den här vägen då, att ändra på förutsättningarna för kursen. Nu är det så att kursens idé då, att försöka lära ut matematik och data tillsammans på något sätt, är inte specifikt bra just för transformer och snarare system, men det var lite där som motivationen kom från början. Och det vi har märkt i statistiken är att om man väljer den här kursen och klarar den, så har man då en halverat kuggfrekvensen på transformer. Alltså istället för att man kör i 2/3 av fallen, så kör man kursen i 1/3 av fallen. Något i den stilen. Sen om det är korrelation, alltså causation och correlation, alltså om det är den här kursen som orsakar det eller inte, får väl framtida forskning utreda. Men jag upplever att det finns en god nytta. Så allmänt sett är det då att presentera ett antal matematiska ämnen från datavetenskapligt perspektiv, och att förhoppningsvis kunna möta matematiker lär sig data och datavetare lär sig lite matte. Det är inte egentligen tänkt att man ska lära sig en massa ny matte här, utan se det på ett annat sätt. Det är också tänkt att det sättet som vi tittar på det skulle vara till nytta även för andra ämnen. Så att om man lär sig att kritiskt granska en formell text som är en specifikation av någonting och sen implementera den, så kanske man har nytta av det för att implementera en telekomstandard eller en, ja, specifikation av transaktioner i ett ekonomisystem någonstans. Så att, men ämnet som det exemplas på är matematik i den här kursen. Så föreläsningar är ganska lätt. Det är tisdagar och torsdagar klockan 13:15. Utom någon vecka där det är något annat obligatoriskt, så att det var förskjutet. Och efter dem normalt sett, så direkt efter föreläsningen är det övning. Och jag rekommenderar att alla hänger med dit. Och så blir det då i huvudsakligen lätt av de 2 kursassistenterna, Solrun och Viktor. Och ja, huvudsakligen på engelska då. Kurslitteraturen, det finns ingen kursbok i den traditionella meningen, men det finns lecture notes som är 167 sidor långa, så att i praktiken finns det en kursbok, ett kompendium kan man kalla, även om det inte är utskrivet. Det finns på nätet, det finns all källkod för det dessutom där, så att om man vill kompilera om det för en annan bredd på skärmen för att kunna visa det på sin platta eller mobil, så går det också bra. Det är tänkt att bli en riktig bok så småningom, så om ni kommer med förslag på förbättringar eller korrigeringar, så är det tacksamt att tas emot. Jag skulle vilja gärna se till att det
det är tillräckligt filat på inom ett år eller så att man kan faktiskt trycka ut den i riktig, ja, både som e-bok och som riktig bok. Innehållet, ja, lite Haskell, lite analys, typer, logik, typklasser, derivator och lite grann om bevis och hur man visar korrekthet. Algebraiska strukturer och homomorfismer, polynom, potensserier. Det är alltid en viss nedsaktning av att göra simultanöversättning här. Lite grann om lösning av diffekvationer med hjälp av de här verktygen. Och linjär algebra och avsluta med Laplace-transformer. Det finns som sagt lecture notes och läs dem. Och läs, alltså det är bara 167 sidor totalt sett, inklusive fyra gamla tentor tror jag som är appendix. Så det är inte så att det tar evig tid att läsa ibland, utan läs allt det materialet och gör gärna alla övningsuppgifterna. Det finns just på kapitel 1 så finns det typ 15 övningsuppgifter, men annars är det typ 5, 6, 7 övningsuppgifter som är förberedda och många av dem har lösningar i på GitHub repositoriet så att man kan leta fram lösningar om man är osäker. Jag fyller gärna i fler lösningar också på de som inte är lösta men inte hunnit med alla än. Och vissa har jag avsiktligt lämnat öppna eftersom vi har inlämningsuppgifter. Så weekly exercise sessions, ja, det finns som sagt efter föreläsningarna så finns de här övningstillfällena. Och grovt sett har jag tänkt att halva tiden bara svara på frågor och halva tiden bara gå igenom lösningar på tavlan. Och tanken är då att försöka samla upp vad folk verkar ha problem med och sen försöka lösa några sådana problem så att det blir en kombination. More exercises, ja, alltså jag räknar med att ni behöver ägna en del tid åt kursen. Som vanligt så är det ju halvtid, vilket om man lägger ut det på 8 studieveckor betyder 25 timmar i veckan. Om man lägger ut det på 10 veckor, inklusive en vecka före och en tentavecka, en repetitionsvecka eller något sånt, så blir det 20 timmar i veckan. Men jag som sagt rekommenderar att man löser uppgifterna som finns. Man kan få bonuspoäng, det kommer lite mer detaljer längre ner. Sen det som jag kallar för assignments, alltså labbar. Det finns två sådana obligatoriska, de görs i grupper av 3. Och det är normalt sett text och lite programkod. Och sen för att vara säker på att man har varit delaktig så har vi då en 12 eller 15 minuters muntlig frågesession. Vi schemalägger den egentligen. Det blir en hel dag för oss, men 15 minuter var för det. Och sen får ni återkoppling då från den här lämnat in. Skriftlig tenta är slut på kursen. Ja, det är inget ovanligt där. Jag använder Canvas för hemsidan. Det här är andra gången. Förra gången jag använde Canvas var det precis nytt. Så att då var det en del barnsjukdomar, men jag tror att vi har lärt oss en del av det. Men återkoppla gärna, för att det kan mycket väl vara så att någon inställning någonstans har inte riktigt fungerat, någon har inte access eller ja, så vidare. Så att se till att försöka kolla att ni har den åtkomst ni behöver. Sen på GitHub finns all källkod och allt, inklusive alltså, så att säga, källkoden då för boken. Så all text och all kodexempel som finns i föreläsningsanteckningarna finns på GitHub. Så att ni får gärna, om ni alltså, klippa och klistra därifrån för att testa exempel. Men det är lättare det än att prova att förklara det från pdf-en. Normalt skulle formateringen fel, ibland blir minustecken, en hyphen eller liknande saker så att det inte går att köra koden som de antar från pdf-en. Men källkoden finns i repot. Och gärna om ni ser något fel, något här någonstans eller något som ni känner borde förklaras bättre så gör ett förslag på en förändring så kan ni vara med och bidra till öppna boken framväxt. Som vanligt har vi ju kursutredare. Just i år har jag inte kommit med namnen än, så jag får ju en slumpmässigt urval från utbildningssekreterare. Men i alla fall förra året så ville DNS ville att de skulle vara med och välja ut dem, så jag har skickat de namnen till DNS och så får vi se vad jag får tillbaka. Jag har inte fått det än. Om det är någon av er som är involverad i DNS eller motsvarande på IT eller på sånt, så säg till. Jag skickade det typ igår, men jag fick dem i söndags. Så. Ja, vi behöver inte lösa det här nu, men på lasten kanske.
Så av den gjorde vi utvärderingen förra året, så hade vi ett här slutmöte och konstaterade vissa saker vi skulle vilja förbättra. En tydligare förklaring om vad DSL betyder, vara mer envis med att prata om DSL som domänspecifikt språk, domänspecifik language. Och det kommer jag komma till då när jag är klar med den här adminsidan. Och att det är de två första punkterna egentligen. Och vara tydligare med betygskraven redan på kursintrot. Och inkludera mer lösa övningar, och det har vi jobbat med det under året. Och sen det här, betona att de här valfria övningarna som man kan göra, eller som man kan få bonuspoäng för. Men att vi sätter bonuspoäng på dem är huvudsakligen för att motivera er att göra dem. Erfarenheten visar statistiskt, som man ser korrelationen, att om man gör dem så får man bättre på tentan. Även som normalt sett förklarar man tentan eller får övertyg på tentan, även utan bonuspoängen som man har fått. Däremot är resultatet tentan tydligt sämre om man inte har försökt göra övningen. Så att de är naturligtvis som ger bonuspoäng, men framförallt ger de effektivitet på att göra. Ja, sen var det en annan sak. Okej, formaliteterna. Det finns två kursmoment i LADOK. Den ena är lab och den andra är tenta. A för assignment, E för exam här då. Och det är bara godkänt eller underkänt på labbdelen. De blandas in via Canvas. Det finns deadlines och sådana saker i systemet. Det finns också grupper som man indelar sig i systemet. Och sen standard tentaformat. Chalmers är UG45 och GU är UGVGM. Och det är det här som är det som är värt att notera extra. Tentan har en väldigt klassisk standardform sedan de här 4-5 åren som vi har hållit på. Det är alltid 4 eller 5 uppgifter och de är ganska tätt modellerade efter läromålen. Och det betyder att jag anser inte att man kan ha 0 på någon av dem för att klara kursen. Så att alla, det är ungefär 20 poäng per uppgift och det är 5 poäng av dem behöver man för att klara. Så det är ungefär som vissa tentor ibland bara en sån där del för 3 och sen del för övertyg. Och det är typ det här också. Det var att, för att få godkänt att få något betyg överhuvudtaget så måste man ha minst 5 poäng på 4 eller 5 uppgifterna. Tentan är 19 mars och man får en lärobok eller en beta eller något liknande. En fysisk bok får man mest än vanligt. Och som vanligt, man behöver klara både labbdel och tentan för att få slutbetyg på kursen, men man kan ha godkänt på den ena och göra den andra senare och komplettera. Däremot om man har bara gjort halva, om det är en av labbarna och inte den andra, så är det formellt sett inte garanterat att man får utnyttja det senare. För det kan ju hända att kursen läggs om 3 labbar istället för 2, eller att man gör om labbuppsättningen. Men har man ett kursmoment godkänt så har man det godkänt. Är det några frågor på den? För det är ganska viktigt att man har koll på godkännande. Ja. Ja. Så i den här ansökningen så har man ju för men i DSLM så är det själv. Individuellt. Ja, så det är nästa punkt som då inte är en del av den obligatoriska examinationen utan en del av det som man gör valfritt för att lära sig. Och den har vi infört huvudsakligen på rekommendation av kursutredningen för 2 år sedan. För studenterna där sa att visst, du sa att ni måste börja i tid och jobba med att arbeta med uppgifterna och sånt. Men du skulle ha sagt att ni verkligen måste börja i tid. Och ja, jag tänkte att det sättet som man implementerar i praktiken är att man ser en god. Så att det finns 100 poäng max på tentan. Ni kan samla ihop, jag tror det blir 8 poäng från bonusuppgifterna. De gäller under kalenderåret. De kan då ta en upp från underkänd till godkänd. Men man blir inte godkänd av bonusuppgifter ifall man har gjort 0 på någon av de 4 tentauppgifterna. Så att man kan förbättra sig, men man kan inte ja, det finns en länk då till den första. Det står att man ska presentera sin lösning och det är inte då presentera för klassen utan presentera för handledaren. Så de övningsledarna vi har på fredagens övning kommer att ta ut en i taget till ett annat rum och så får man då lite frågor om
så att man ser att man verkligen har gjort det, så att man inte bara lämnar in någon annans kod till motsvarande. Ni märker nog mer konkret på, ja, det står torsdag eller fredag, så det är liksom torsdagsövningen ibland är på fredag på grund av att det krockar med sig charm eller vad det är. Of course finns det något som heter, men jag är inte osäker på exakt vad det betyder, men det har jag gjort en schemaändring i alla fall. Okej, läromål. Ja, det är då tre huvudrubriker som på alla kurser. Det här med kunskap, förmågor och judgments. Ja, i alla fall judgments and approach. Så att det handlar om domänspecifika språk, att hantera olika matematikområden på det sättet och att försöka förklara en del saker inom analys, algebra och linjär algebra. När det handlar om förmågor, ja, att utveckla bra notation för matematiska begrepp, att göra lite bevis, likhetsserier och att använda potensserier och Laplace-transformer för att lösa differentialekvationer. Och sen det här sista då, som är kopplat till hur vi gör labben i grupper om tre, att man ska kunna prata med varandra om olika sätt att implementera sakerna. Och orsaken att vi har det är också till den kopplat till krav på övriga färdigheter i en utbildning. Man ska ju ut i världen och faktiskt interagera med folk. Är man en jättebra expert på sitt ämne men inte kan prata med andra om det, så hjälper det inte så mycket. Det är sällan man kan göra saker helt ensam. Så att det är viktigt att kunna göra saker tillsammans. Och jag vet att det här med att labba i grupp är ju väldigt vanligt förekommande, men det kanske inte alltid som man uttalar syftet där. Så jag förstår att det är en komplikation att man vill implementera sin kod som man är klar, nu måste man interagera med andra, men det är alltså en del av det här målet att man måste interagera med andra. Så det är helt okej ifall man var på en på sin kammare löser labben först och sen pratar med varandra, men det behöver man inte göra, utan det är viktigt att man lämnar in som en grupp en uppsättning, en lösning, och att man har en gemensam förståelse för alla delarna i den lösningen. Frågor där? Okej, och här är ju lite bara som hamnar längst ner automatet på Canvas. Det ser ut så här som att det finns en väldigt massa assignments, men det är just bara för att det finns en varje vecka som man kan göra för bonuspoängen. Annars är det assignment 1, assignment 2, 4 februari, 3 mars, 4 veckor däremellan, som är deadlines för de två labbarna. Och slutligen tentan då. Fast jag vet inte om det står rätt där. Jag tror att tentan är 19. Det kanske blev fel när jag uppdaterade från förra året. Så var inte säker på att tentan är på tisdagen. Jag minns inte om det. Jag klarar mig till mitt huvud att det var 19 mars. Okej. Det var genomgången av den mer administrativa sidan. Jag har lite saker i min kom-ihåg-fil också. Oj. Så jag sa ju att en av de viktiga sakerna är det här med domänspecifika språk. Vad är ett språk då? Ett språk är någon, tänker man normalt sett på talat språk. Men i domänspecifika språk så brukar man oftast prata om implementerade språk i en dator. Och domänspecifik betyder att det inte är generellt. Det behöver inte vara något som man kan göra allt med. Så konfigurationsfiler för nästan alla typer av program är också domänspecifika språk. Alltså det man får skriva eller inte i en konfigurationsfil är ett domänspecifikt språk. För att konfigurera, säg, Emacs i det här fallet som jag editerar med. Eller konfigurera Firefox eller program för inspelning av föreläsningar. Så det finns ofta konfigurationsfiler och det är exempel på domänspecifika språk. De är inte särskilt matematiska då. Så att det som vi ofta pratar om i den här kursen är saker som algebra, eller linjär algebra, eller polynom och sådana saker. Men jag ska prata om ett par begrepp. Så någonstans i ena änden så finns det kanske 1 plus 3 gånger 5 delat med x. Det finns en textsträng någonstans i ena änden. Och ett språk normalt sett beskriver då, formellt sett beskriver språket en mängd av textsträngar.
Men vi, i den här kursen kommer vi inte bry oss om så mycket den sidan. Så det här är då surface syntax, alltså det kan vi kalla det för. I alla fall, nivån är text. Och sen har vi abstrakt syntax. Och sen har vi semantik. Så det här är då inom parentes, men det exemplet här är det, den liksom konkreta syntaxen. Det är tecknet 1, tecknet plus 3 gånger 5 delat med x och så vidare. Det är ofta används grammatiker för att beskriva exakt vilken syntax det är. Men vi kommer att, det finns andra kurser som pratar mycket om syntax, om parsning och sådana saker. Vi kommer att fokusera på från den abstrakta syntaxen till semantiken. Så att vi har den där pilen också. Så abstrakt syntax, då handlar det om en trästruktur. Så i det här fallet så har vi ett plus, och så har vi en etta, så har vi gånger, så har vi 3, så har vi delat med, så har vi 5, så har vi, ja, vi kanske står ett variabel x, någonting i den stilen. Så det är v och inte y. Vi kan skriva var kanske, så blir det tydligare. Så det här är ett exempel då på ett syntaxträd som visar den logiska strukturen hos indata. Och om man ska implementera det i datorn, så är det praktiskt att ha en rekursiv datatyp för det. Där noderna anger vad för slags operation vi har, och löven längst ner anger vilka värden som ska plussas eller minusas. Så det här är ett exempel. Det här var ett exempel på text, och det här var ett exempel på abstrakt syntax. Så att om man då ska definiera det, ett domänspecifikt språk i den här kursen, så brukar man prata om att definiera en datatyp för den abstrakta syntaxträden, och sen neråt då. Så nästa steg är ju, vad betyder det här? Så semantik är lika med betydelse, det är mening. Och i det här fallet så brukar man ju då vilja översätta det här till ett tal i slutändan. Nu är det så att i det här fallet har jag x med i uttrycket. Så x är en okänd parameter. Hade det inte varit ett x, hade det stått 5 där eller 7 eller något liknande, då hade jag direkt kunnat räkna ut ett bråk som är svaret här. Så att, men det faktum att jag tagit med ett x indikerar att semantiken är lite mer komplicerad än att bara vara ett rationellt tal. Så i det här fallet kan man säga att vi skulle kunna ha som semantik, som typ för semantiken, en funktion, till exempel från R till R, där det här då är värdet på x, och det här är svaret. Det här är reella tal. Så om du ger mig ett reellt tal som x ska betyda, så ger jag dig ett reellt tal tillbaka. Om man är lite petig här, så kan man ju säga att det kommer inte alltid att fungera med den här typen. Har du något exempel på när det inte fungerar? Ja, med x. Ja, precis. Så till exempel kan man ju begränsa sig och säga att r plus positiva reella tal, eller om man bara tydliga vad jag menar, så kanske r större än 0 eller något sånt. Det skulle också kunna vara r inte lika med 0, eller det skulle kunna vara heltal större än 0. Men någonstans behöver man begränsa typen så att semantiken inte behöver krascha. För ofta semantiken är i alla fall idealiskt sett ett matematiskt objekt. Det är någonting i matematiken, någon total funktion från indata till utdata. Så vad är den här funktionen, vad är semantiken för just det här syntaxträdet? Om det ska ha den här typen. Måste man ha en bra idé på en funktion faktiskt då som ska ha semantiken? Flesta vet nog vad svaret är, men det kanske det som inte är uppenbart här är notation. Som jag pratade om där med notation för. Hur ska jag skriva ut en sån funktion?
Så vi kan ju ge den ett namn först och säga ja, hej till exempel. Så hej är en funktion, den tar x som ett argument och så ska det vara lika med något värde. Och ja, någonting i stil med 15 delat med x är väl rimligt att säga att svaret borde vara. Men här kan man notera då att jag på något sätt, jag har skuffat det här då exempel på semantik. Så semantiken för det här uttrycket är funktionen som tar x till 1 plus 15 genom x. Och jag har ju, här använder jag också ett språk, liksom på något sätt ett underliggande matematiskt språk som jag inte har formaliserat. Så att det kan kännas att man har inte gjort någonting här, man har liksom bara skrivit ett uttryck där som man inte har en aning om förenklingen om att skriva 3 eller 5. Men man får skilja på de där två nivåerna, att den ena är en text och den andra är verkligen ett matematiskt objekt som är i det här fallet en funktion. I datasammanhang så brukar vi ta från programtext till ett program, alltså till bytecode eller till maskinkod eller någon slags körbart uttryck. På matematiksidan så brukar det oftast bara vara en funktion i slutändan. En funktion eller en mängd eller ett enda tal. Okej, så att kursen huvudsakligen handlar om domänspecifika språk och det handlar om att beskriva den här pilen om abstrakt syntax, en beräknare, en utvärderare, eval och en typ för semantiken. Så en typ för syntax, en typ för semantik och ett sätt att ta sig däremellan. En funktion som talas av en. Så i det här fallet så skulle, om jag nu tänker mig att datatypen här skulle heta E. Så det finns en data E, lika med i olika fall. Och sen kan jag säga type S som är semantik. Är, ja, kanske om det nu är, om vi pratar om någonting haskalaktigt så kan det vara double. Så är funktionen eval tar ett e till s. De här tre sakerna tillsammans är vad jag skulle kalla beskrivning av domänspecifikt språk. Så i det här fallet så var domänspecifika språket lite diffust beskrivet. Jag har inte sagt exakt vilka operatorer jag tillåter här och exakt vad semantiken är. Vi kommer ju ha mer konkreta exempel senare. Men bara för att variera sig och inte bara ha något som ser väldigt matematiskt ut så kan vi prata om datum. Så datum är ju något som implementeras i väldigt många mjukvaror, alltså alla kalenderprogram förstås, men också väldigt många ekonomiska transaktioner är beroende av datum. Alltså att man ska få lönen en viss datum i månaden, kanske 25 eller något liknande. Men inte om det är på en lördag eller söndag, för då kommer det typ dagen före eller dagen efter. Och alla typer av stora finansiella kontrakt så finns det väldigt noggrant specificerat när ska det bli en utbetalning, kommer det vara på, vad händer om det hamnar på nyårsafton, får man det nästa år då eller får man det dagen innan? Och de här reglerna är någonting som... Jag kan ge en anekdot är att jag hade lyssnade på ett föredrag förra veckan om en forskare som är involverad i ganska mycket finansmatematik. Han sa att det har beslutats i höstas att en ändring i Storbritanniens bank holidays kommer att ske i september. Det är någon dag som kommer att bli ledig som inte var det förut eller tvärtom. Och bankernas organisation har gått tillbaka till staten och sagt ja, men vi har inte, det tar för mycket tid, vi hinner inte till september implementera i alla mjukvara den här datamängden. Och så bara, hela fridens dagar har de gjort. Alltså, men datum är komplicerat, men inte så komplicerat. Men det finns tydligen så mycket specialkod så att det finns alltså konsultföretag nu då, som jobbar och får tjäna massa pengar på att implementera denna nya bankdag som i september i Storbritannien. Ja. Jag tänkte på att år 2000-problemet som var där med att datum måste beslå om, det var mycket större förstås, men även här så finns det väldigt mycket. Så okej, men om vi tänker på, inte för att skriva upp alltihopa, vad är exempel på uttryck som beskriver datum?
Och är man liksom väldigt strukturerad så kan det ju vara saker som 2020, 01, 21. Och då är det ju relativt lätt. Så liksom man parsar det här, man tar fyra tecken först som ett år och sen månad och sen dag. Men om det står någonting i stil med next Wednesday, vilket är kalenderprogram, skulle vara väldigt praktiskt att ha med. Då är det plötsligt inte lika uppenbart hur man ska tolka det. Eller om det står saker som okej. Vad är månad, vad är dag, vad är år? Det beror på vilken land man befinner sig, vilken standard man har just nu och sådana saker. Det är väldigt, väldigt många olika tolkningar som finns på det. Men om man tar den första och den andra, om man bestämmer sig för ett sätt att representera datum, till exempel som jag ska säga time, det som är date är kan säga int år, månad, dag. Då har man bestämt sig för ett sätt att lagra. Det här då skulle vara ett exempel på en semantik för det. Så kan jag säga S-semantik för datum. Det skulle kunna vara tre tal som är det där första, det där andra och det tredje. Men det blir lite svårt om man har next Wednesday att implementera det. Är någon som har någon tanke på hur man skulle kunna, vilken semantisk typ man skulle kunna göra ett uttryck som next Wednesday? Ja. Om man inte har det som en funktion från dagens datum till nästa. Ja, precis. Att om man redan har en sån här så kan man säga att semantiken är en SD till SD. Och sen talar de för mig vad är det för dag idag, då talar jag om vad next Wednesday betyder. Så att det är ofta så att funktioner kommer in i de här sakerna. Sen naturligtvis det som man, spetsfundigheterna kommer när det är onsdag. Och så undrar man liksom, betyder next Wednesday en 7 dagar bort? Eller, ja. Men det måste man ju bara bestämma sig. Alltså det, kommunikation mellan människor så behöver man ha en överenskommelse på vad man menar. Men det här är en sak som jag ville komma till. Att det, ofta så är det så att det finns en kontext som behövs. Kontexten kan vara ett datum som i det här fallet. Det kan vara värdet på en variabel som i det här fallet. Eller det kan vara en konfigurationsfil eller något annat. Så att ofta så blir det funktioner som används. Så det är lite grann motivation till att det är funktionell programmering som bas för den här kursen. Okej. Det var envisheter om domänspecifika språk. Just det. Jag tror att vi behöver inte den här just nu, så då stänger vi den. Om du pratar matematik så finns det, jag ska göra ett exempeluttryck här. Det här är ett typiskt uttryck som skulle kunna finnas i en mattebok förutom en detalj. Jag tror inte man någonsin skulle hitta ett uttryck som hade x både där ute och där inne i en mattebok. Det är för att det finns på något sätt en oskriven lag om att man ska inte förvirra folk. Eller det finns en oskriven lag att vi ska inte berätta vad det är för räckviddsregler. Alltså scoping rules i matematiken. Utan vi ger det bara som exempel. Alltså det mycket väl skulle kunna finnas ett exempel som är liknande det här, men där det står f av y. Det är graden från y till 2y x kvadrat dx. Och tanken är att de här ska betyda samma sak. Men som sagt, jag utmanar er. Om ni hittar en bok där det står exempel där man har variabelnamn både utanför integraltecknet och innanför som är samma. Jag har inte lyckats hitta det i alla fall. Men det står heller inte någon regel som säger att man inte får ha det. Så det jag vill komma fram till med det här är att syntaxen
för matematiska uttryck ofta definieras by example. Så man ger en massa exempel på så här kan man göra. Men man talar inte egentligen om hur grammatiken är. Man talar inte om saker som räckviddsregler och överlagring och sådana saker. Så i det här fallet så finns det ett x här inne. Ja, om vi nu pratar om x så kan vi se det. Sorry, nu blev det korsat. Och ett x, ett annat x här ute. Så det här, det finns två olika, utan parenteser, som är två olika block. Ett yttre block och ett inre block. Och i det här inre blocket så har jag skuggat den yttre definitionen av x med den inre definitionen av x. Och vad betyder det här? Jo, det betyder att man har något så ovanligt som en postfixdeklarationssyntax i det här språket för integraler. Istället för att man upfront liksom definierar variabeln x har typen floaten och liknande, så säger man, ja men skriv ett integraltecken, börja skriva saker, och så på slutet skriver ni d och sen krumelur. Och den krumeluren är nu definierad baklänges till integraltecknet. Alltså någon ungefär informellt så skulle man kunna beskriva praxis för hur man skriver syntaxen för integralen. Och det blir väldigt förvirrat om man tror att det där x:et är samma som det där x:et utanför. Och varför spelar det roll? Ja, man kan säga att man kan alltid skriva så här. Att om man definierar det på det här sättet och sen vill förenkla uttryck. Alltså vi vill räkna ut vad är f av 1 plus x. Och då vill man ju gärna substituera och skriva in 1 plus x överallt där det står y här. Och då får man ju tillbaka det här risken för förfelning. Så att om man vill kunna arbeta med, alltså algebraiskt, analytiskt arbeta med uttryck och förenkla dem och skriva, så kommer man förr eller senare stöta på fall där det finns risk för förvirring om man inte vet vad reglerna är. Så det var ena typexemplet då på potentiell förvirring i det matematiska språket. Så man får ju bestämma sig sen om man ska representera det i datorn, hur man ska representera det integraltecknet. Den är ju inte ens en endimensionell syntax, den är liksom tvådimensionell, så det är liksom besvärligt ens att göra en textsträng av den. Men grammatiskt så går det att definiera. En annan sak är bara praxisen. Om jag skriver här, f i typisk matematisk stil, f av x är lika med 1 plus x kvadrat. Om jag någonstans senare skriver ett annat uttryck, säg g av y är lika med f av 3. Då menar jag ju, när det står f av 3, sätt in 3 här och beräkna så det blir 1 plus 3 kvadrat, 9, 10. Så att normalt sett, när man använder ett uttryck, en funktion, en parentes, något uttryck och en slutparentes, så menar man värdet man får av att applicera det värdet. Men inte alltid. För att väldigt ofta så står det någonting i matteböcker till stil med funktionen f av x. Men vad då funktionen f av x? Alltså, om man tar f och så sätter man in ett x här, då får man ju ett värde. Man får ju typ 3 eller 9 eller 10 som i det här fallet. Så att f av x är ju egentligen inte en funktion, utan f av x är ett uttryck som beror på x. Och om x råkar vara bundet någonstans tidigare i den här texten, så borde det egentligen betyda typ ja, 10 eller 5 eller 72 eller något liknande. Så funktionen. Så att jag rekommenderar, eller för det är förvirringen i den syntaxen, jag rekommenderar att man skriver så bara funktionen f. Alltså man stryker den biten. F är namnet på funktionen. Och då kan man fråga sig, varför står det så väldigt ofta i matematikböcker? Alltså en förklaring är att man aldrig riktigt ger en syntax för funktioner. Det är väldigt sällan som man definierar i matematikböcker en syntax för funktioner. Man bara ger syntaxen för funktionen applicerat på ett argument. Så man typiskt definierar funktionen. Man säger att funktionen f av x är lika med 1 plus x kvadrat.
Man säger egentligen inte vad F är. Och det som man, ja, i typiska exempel i Haskell är att man skulle skriva det. Man kan skriva det. Så här istället. Alltså man kan verkligen ge ett namn F och separera det från att applicera den på X och säga det här är en anonym funktion. Man brukar uttala som lambda X till 1 plus X kvadrat. Det kan ju användas även matematiskt. Men det kan vara intressant om man tittar efter olika matteböcker, så är det påfallande sällan som man verkligen definierar en funktion som man normalt sett definierar funktionen applicerad på ett eller flera argument är lika med, alltså ett uttryck. Och det där kan orsaka en del förvirring. Man brukar ofta säga liksom, ta polynomet 1 plus x kvadrat. Och det är klart att jag kan skriva det exemplet här också. Polynomet 1 plus x kvadrat. Och det är ju bra om man vet att x, det finns någon slags en kontext som säger att det är x vi kallar variabeln för i våra polynom. För om det skulle stå polynomet 1 plus a x kvadrat, så är det egentligen otydligt om det här är ett första grads polynom i a eller ett andra grads polynom i x. Så är det här grad 1 a eller grad 2 i x. Så att strikt sett, om man ska uttrycka ett polynom så måste man tala om vilken variabel är det och vad är koefficienterna. Eller egentligen, precis som med funktionerna, man kan komma överens om en syntax och säga egentligen det viktiga i polynom är koefficienterna. Hur många konstanter, hur många upp till 1, hur många upp till 2 och så vidare. Och det kommer vi återkomma till en senare föreläsning om polynom. Att i det här fallet, när det är så pass enkla uttryck, så kanske det är helt uppenbart. Men om det står något stort uttryck som liksom x, y plus yz kvadrat plus ax, så liksom, ja, är det ett polynom? I så fall, i vilken variabel då? Är det x, eller y, eller z, eller a? Man kan ju betrakta det som ett polynom i vilken av de variabel man vill. Men det blir ju definitivt olika semantik beroende på vilken roll man tar. Okej, jag tror det är lagom för paus. Fortsätter vi. Tack för det.